Sverige var ett undantag. Det var ett litet land som i nästan 200 år hade klarat sig undan krig. Ett land som under 1900-talet gått från fattig nation i Europas utkant till ett av världens rikaste länder. Och svenskarna kände att de var värda sina framgångar. I Sverige garanterade politiker och myndigheter folkets trygghet. Ett folk som därför också hade klarat sig bättre än andra. Visst hände det olyckor, men inte katastrofer. Det är sånt som sker i andra länder, på andra kontinenter. Där folk inte kommit lika långt i sin utveckling som vi. Men morgonen den 28 september 1994 vaknade Sverige till det som inte kunde hända. Katastrofen var här. En bil och passagerarfärja med 867 personer ombord har sjunkit söder om finska Utö. Färjan var på väg från Tallinn till Stockholm. Det är mycket svårt att hitta dem som är i sjön. Isabella, Europa. Till Europa, Isabella. Bra, var är du? Vi är på din styrbordssida. Jaha. Det är lika bra om du håller dig på den sidan. Men var försiktig om det är något okänt. Vad har ni för hopp om att hitta någon vid liv fortfarande? Ja, nu är det ganska dåligt. Nu är det ganska dåligt. Det är mycket osannolikt. Varför är det viktigt att även plocka upp de omkomna? Ja, det är ju för att de anhöriga, de kan göra bokslut då. Att då har man klart, man slipper funderingar och spekulationer vad som kan ha hänt. Då kan man börja bearbeta det hela. Natten mellan den 27 och 28 september 1994 sjönk passagerarfärjan MS Estonia. 852 människor dog. Med 501 omkomna svenskar är detta den värsta olyckan i Sveriges historia. Tusentals familjer över hela landet drabbas. Långt upp i Västerbottens inland vaknar den här morgonen 8 familjer till den personliga sorgen. Däribland familjen Hedman. Ja, vi slog ju på radion. Eller jag slog på radion när jag vaknade. Och så råkade jag höra då om någon färjekatastrof som hade hänt ut på Östersjön. Och sen började jag tänka efter. Men var det idag eller var det, när var det Åsa skulle komma hem? En vacker vinterdag i mars 1994 är 5 17-åriga skolflickor på utflykt i Vilhelmina. Det är Agneta, Jenny, Linda, Maria och Åsa. Och de har besök av en grupp skolflickor från en vänort i Litauen. 7 månader senare besöker flickorna sina nya vänner i Baltikum. En kväll i september 1994 ska de åka hem igen. Och de går allihopa ombord på en färja i Tallinn. Det är söndag den 18 september 1994. Socialdemokraterna har just vunnit det svenska riksdagsvalet. Och Ingvar Carlsson ska nu leda en ny regering. Samtidigt börjar den avgående borgerliga regeringen att packa. På kvällen den 27 september är det avslutningsfest i bottenvåningen på Rosenbad. Och det var där personsökarna började pipa mitt i natten. Det var ju regeringsskifte, så vi hade haft personalfest, avskedsfest för alla som hade arbetat i regeringskansliet. Och när jag skulle gå hem på natten som denna information kom, att det hade kommit någon konstig historia på TT. Och då kommer jag ihåg, då stannade jag upp vid så där, vakten på Rosenbad tillsammans med mina poliser och började ta kontakter för att försöka ta in
ta reda på vad detta egentligen var. Och det föreföll var så att Estonia-färjan hade sjunkit. Hela natten arbetar man sedan på regeringskansliet med att samla in information. Men när Stockholm vaknar så är det fortfarande mycket som är oklart. Man känner ju en oerhörd medkänsla. Och framförallt ju osäkerheten. Vi vet ju ännu inte vilka som har överlevt och vilka som har omkommit. Och den osäkerheten tror jag just nu är det som är allra tyngst. Och medan helikoptrarna fortfarande letar efter offer ute på Östersjön träffas i Åbo de tre statsministrarna från Finland, Estland och Sverige. Kommendör Emil Svensson är en av dem som följer med statsminister Bildt till Åbo. När den polska färjan Jan Hevelius förliste året innan hade han fått regeringens uppdrag att hålla kontakt med de anhöriga. När han nu får höra nyheten om Estonia reagerar han omedelbart. Överhuvudtaget de första känslorna man fick då genom nyhetsförmedlingen reda på att det var hundratals människor som hade gått bort. Ja, då återskapar man ju igen den här känslan från Hevelius. Där var det 7 stycken svenskar, här var det kanske 700. Så min första tanke var att de måste upp. Det kommer aldrig att fungera om inte de omkommer att tas upp. Och vid presskonferensen i Åbo kommer också det berömda löftet från Carl Bildt. Jag anser att vi ska göra mycket stora ansträngningar för att bärga de omkomna. Vilket av hänsyn till inte minst de anhöriga är någonting som jag ser som mycket, mycket viktigt. Och det har vi diskuterat hur det arbetet ska inledas. Tvärt emot vad många senare antagit så var detta uttalande ingen ogenomtänkt eller rent känslomässig ryggmärgsreaktion. Nej, det var en känslomässig situation. Oerhört känsloladdad situation. Men icke minst i sådana situationer så gäller det ju att se till att det man säger både känslomässigt korrekt och sakligt försvarbart och sakligt rätt. Och att det håller även efter det att man har kommit in i ett annat skede. Och det var därför jag formulerade detta med mycket stor noggrannhet. Inte som ett löfte att bärga fartyget, utan som ett löfte att ta hänsyn till de anhöriga, göra det yttersta för att bärga de omkomna. Herr statsminister, har ni redan hunnit överväga vilka nya säkerhetsåtgärder? Den centrala frågan vid presskonferensen i Åbo är ändå, hur hade denna osannolika katastrof kunnat inträffa? Den svenska regeringen vill ha en internationell haveriutredning. Denna kommission kommer att förföljas av olika skandaler. Det första misstaget sker redan när kommunikationsminister Mats Odell i tidiga gryningen ringer runt till sina kollegor i Finland och Estland. Jag ringde först till min finska kollega Olle Norrback för att övertyga honom om att vi borde ha en internationell haveriutredning. Och därefter till min estiska kollega. Och när han, både Olle Norrback och Andy Meister, så småningom gick med på detta. Men där min estiska kollega meddelade att han själv tänkte bli ordförande i haveriutredningen. Det sa jag till honom att detta är ett gigantiskt misstag. Men Mats Odell säger ingenting offentligt. Och Andy Meister blir ordförande i den internationella haverikommissionen. Det är dubbelt olyckligt. Som kommunikationsminister är han knappast oberoende. Och eftersom Estline till hälften ägs av den estniska staten så kommer han dessutom att uppfattas som rederiets man. Ännu är det bara katastrofens första dag. Och fortfarande söker man efter överlevande på Östersjön. Men till sjukhuset i Åbo kommer sedan flera timmar bara omkomna. Vid Estlines färjeterminal i Stockholm samlas förtvivlade anhöriga. Men de får inte många besked. Och vid flickornas skola uppe i Västerbotten väntar man. Om vi vill göra någonting, men vad? Kan man inte fara dit? Eller liksom man vill vara delaktig på något vis. Och inte sitta hemma och vänta på att telefon ska ringa. Eller någon annan ska göra någonting. Och man ville ju hela tiden att man skulle få höra en signal om att hon var bland de överlevande.
men det fick vi aldrig höra. Hundratals orter i Sverige präglas nu av chock. Och på den politiska nivån försöker man samtidigt så gott det går hantera en situation som det inte finns några förberedelser för. En situation där alla handlingsprogram är hopplöst oanvändbara. Alla söker febrilt efter hanterbara problem. I Åbo får Carl Bildt nu den häpnadsväckande uppgiften av överlevande besättningsmän att Estonias bogvisir hade slitits loss innan hon sjönk. Har jag berättat för dig hur det har gått till? Ja. Han förstår att detta kan få vittgående konsekvenser eftersom många fartyg i Östersjön har bogvisir. Bildts första tanke är att informera svenska myndigheter. Men på Sjöfartsverket säger man att Bildt måste ha hört fel. Färjornas bogvisir kan inte ramla av. Ja, jag reagerade väl med, kommer inte riktigt ihåg, med en viss irritation. Därför att jag tyckte att det var uppenbart att allt tydde på att det hade inträffat. Och att de då satt i Norrköping och sa att det inte hade inträffat föreföll mig något märkligt. Det blir snart uppenbart att Bildt har hört rätt och att Estonias bogvisir hade fallit av. För Sjöfartsverket är situationen pinsam, men man får snart chansen att återupprätta sitt skamfilade rykte. Bildt har lovat att alla omkomna ska tas om hand, men det rättsliga läget är oklart eftersom Estonia ligger på internationellt vatten. Därför får Sjöfartsverkets chefsjurist Johan Fransson nu i uppdrag att utreda saken. Franssons utredningar kommer att få avgörande betydelse. På kvällen flygs svenska överlevande hem från Åbo. Och strax därpå diskuterar Carl Bildt med den tillträdande statsministern Ingvar Carlsson, och han avråder honom från att lova att hela fartyget ska bärgas. Jag gav rådet att stanna vid Åbo-formuleringen, medan han av skäl som jag tycker var moraliskt hedervärda, men där jag hade så sakliga invändningar, ville gå längre i ett löfte och bärga fartyget. Och dagen därpå kommer Ingvar Carlssons uttalande. Ja, jag anser att alla ansträngningar måste göras för att få upp fartyget. Det av hänsyn till människor som redan har drabbats väldigt hårt. Och det här är, tror jag, för hela vårt land nu en oerhört svår upplevelse. Allt vi kan göra för att minska påfrestningen. Under hedersbetygelser bärs 45 kistor ombord på ett militärfartyg på finska Utö. De omkomna som har påträffats efter Estonia ska identifieras. Men Ingvar Carlssons löfte att hela fartyget ska bärgas gör nu att omhändertagandet av de döda hamnar i bakgrunden. Ingvar Carlssons löfte att hela fartyget ska upp gör att man nu koncentrerar sig på hur kropparna kommer att påverkas av att fartyget lyfts. Därför blir erfarenheterna från Alexander Kielland viktiga. Det var 1980 som denna norska oljeplattform slog runt i Nordsjön. 123 människor omkom och kropparna sargades svårt när man vände plattformen. Ines Uusmann är nytillträdd kommunikationsminister när hon den 12 oktober, 2 veckor efter förlisningen, får den första rapporten om bärgning. Rättsläkarnas föredragning, som bygger på bildmaterial från Alexander Kielland, blir avgörande. Vi pratade ju till exempel om Alexander Kielland och hur kvarlevorna såg ut efter den tiden de hade befunnits under vatten. Och vi hade även foto och visade. Och det är just bilderna på svårt sargade omkomna som griper tag. Det går att identifiera de omkomna på Estonia, men det är ingen trevlig syn som väntar. Ett lik som har legat i vatten en längre tid,
är ju förändrat till oigenkännlighet efter en ganska kort period. Därmed är det inte sagt att det inte går att identifiera. Men jag tror inte många anhöriga skulle mått speciellt bra av att titta på sina respektive. Men varför är detta viktigt? De anhöriga som nu samlas i olika minnesceremonier behöver ju inte vara med för att de döda ska kunna identifieras. Varför ska då ministern och regeringstjänstemännen titta på hemska bilder från en helt annan olycka? Ines Usmans känslomässiga reaktion präglar hennes växande motvilja mot en bärgning. Det är ju en sak att det tekniskt går. Mm. Sen, det är ju också då frågan om i vilket skick är man liksom beredd att ta emot sina anhöriga i vilket skick som helst. Det låter oerhört grymt. Nu följer flera jordfästningar av de omkomna som påträffades efter Estonias förlisning. I Riddarholmskyrkan i Stockholm håller man en större minnesceremoni. 19 omkomna hedras. Ännu är det ingen som vet hur de döda som blev kvar i fartyget ser ut. Inte heller Ines Usman. Men utifrån bilderna från Alexander Källand hävdar hon nu att de döda på Estonia troligen ser så hemska ut att de anhöriga nog inte vill ha hem dem för begravning. Det är dock ingen som frågar de anhöriga hur de ser på saken. Det verkligt avgörande argumentet mot bärgning är dock ett annat. Det börjar som ett påpekande av utredaren Johan Fransson. Det är helt klart att alla kommer inte att kunna återfinnas. Den här informationen kommer att utvecklas redan dagen därpå när den nya regeringen håller sitt allra första sammanträde den 13 oktober. Det börjar som en diffus oro. Hur ska man göra om man inte hittar alla? Vid det regeringssammanträdet så redovisade kommunikationsministern att när det gäller bärgningen så har det förts en diskussion där man känner en oro för. Vad händer när man vet att alla inte kan återfinnas? De som dog men föll av båten eller föll ur båten finns på botten eller driver iväg. Bärgningen blir nu en fråga om rättvisa. Om inte alla kan få så är det orättvist om bara några får. Att lite är bättre än inget, att man gör så gott man kan för att ta hand om så många som möjligt, är det ingen som föreslår. Istället föds nu det ideologiska argumentet mot bärgning. Kan man inte ta upp alla ska man inte ta upp någon. Och så får Ingvar Carlsson en idé. Ingvar Carlsson säger att det behövs en grupp för att ge råd. Detta är en mycket svår fråga och vi behöver ta hjälp av människor med kompetens. Och så nämner han kyrkan, psykologi, medicin. De anhöriga måste få diskutera detta. Men de anhörigas synpunkter är det ingen som samlar in. Istället inrättas på Ingvar Carlssons förslag det så kallade etiska rådet som får en avgörande roll i det som nu händer. Hittills har vi vetat mycket lite om hur resonemangen växte fram inom etiska rådet. Alla protokoll har förstörts av ordföranden Karin Söder. Det enda som finns kvar är en kopia på det slutgiltiga beslutet. Men förutom de egentliga ledamöterna var ytterligare en person närvarande. Dåvarande ambassadören i Tallinn, Lars Grundberg. Grundberg hade till uppgift att förmedla stämningar från Estland. Därmed fick han också en unik inblick i Etiska rådets överläggningar och hur bärgningsfrågan avgjordes. Redan vid ett av de allra första mötena visades samma bilder av döda på Alexander Källand som hade skakat Ines Usman. Det var en så pass jobbig materia att ta till sig att det blev alltså i stort sett tyst. Det var mycket detaljerat. Och det var en del bilder på
mänskligt material, om man så uttrycker det, av uppsvällda kroppar och så vidare. För mig kändes det väldigt tydligt att de här som drar det här är övertygade om att bärgning bör avstyras. Det var mycket tydligt. Det var ingen som hade förmåga att så att säga ifrågasätta det vid det läget. Jag nästan så att jag själv förbannar mig att jag inte var mer kritisk vid den här föredragningen, att jag på något vis höjde min röst. Och ledamöterna i etiska rådet påverkas på samma sätt som Ines Uusmann. Utåt sett fortsätter regeringen att hävda att frågan om bärgning är öppen. Men för en inre krets blir det nu uppenbart vad som sker. Det här var naturligtvis ett väldigt strategiskt mönster, den koreografi som regeringen valde att dra ut på tiden, att ha ett antal utredningar som arbetade medan man läckte ut olika typer av signaler om hur svårt det här var. Att det här var en process för att bädda för en omprövning. Det var alldeles uppenbart, tycker jag. Vraket efter Estonia ligger långt ut i Östersjön. Men det är inte särskilt djupt där fartyget ligger. Många överlevande berättar att Estonia vid förlisningen stack rakt upp ur havet som ett kyrktorn. Men det var inte många som förstod att Estonia då faktiskt stod på botten och att halva fartyget var ovanför vattenytan. Djupet är bara omkring 75 meter, vilket är hälften av Estonias längd. Just därför var många anhöriga oroliga för vrakplundring. Men detta blev aldrig något argument för en bärgning. Istället föreslog Johan Fransson på Sjöfartsverket en övertäckning. På detta sätt fråntas tusentals människor rätten att själva avgöra hur deras nära ska begravas. Stop and dive on. What's that, the stairwell? It's all, there's three bodies directly in front of us. Two bodies all tangled up. Three bodies. One to the right, one resting against the window, and one to the left. Roger that. Okay, so there looks like there's a considerable number of bodies in that forward stairwell. Den 2 december 1994 inleds Sjöfartsverkets dykningar vid Estonia. Det officiella uppdraget från regeringen är att undersöka om det går att bärga. Att kontrollera hur svåråtkomliga och tilltygade kropparna är. Resultatet är överraskande. Ett stort antal döda filmas och kropparna är inte alls så skadade som man tidigare antagit. Men denna film är det ingen som ser utanför plattformen. Och Johan Franssons detaljerade skildring gör att beslutsfattarna avstår från att själva se filmen. Fransson hade en längre dragning av innehållet av filmen. Man förstod att folk hade i stort sett halvt slagit ihjäl varandra och en del var sönderbrutna och liknande. Franssons beskrivning var mycket och han avrådde i stort sett från att se filmen. Han gav en beskrivning av det som var tillräckligt för att få alla som inte var direkt fiskare och se honom att avstå. Ines Uusmann mindes de hemska bilderna från Alexander Kielland och Franssons beskrivning av läget på Estonia bekräftar nu den uppfattning hon själv redan skapat sig. Etiska rådet kommer till samma slutsats. Utan att ha sett en enda filmruta från Estonia blir de nu helt övertygade. Fartyget med de omkomna ska inte bärgas. Att hundratals omkomna skulle kunna tas om hand, att de kan identifieras, blir utan betydelse. Att det är undligt att inte ta hand om döda som man faktiskt hittar är det ingen som tänker på.
There's another body as you go straight through the doors, yeah? Oh, there's loads of them there, yeah? Okay, mate. Are you okay? Och via internkommunikationen får dykarna in i vraket detaljerade anvisningar från plattformen. Just below you, to your right, I think there may be a body. You got two bodies here. Is it possible to get a close-up for the doctor, please? Okay, what they would like you to do is approach one of the bodies and they need a shot of the face on your hat camera. Negative. All I can see there is hair, actually. If you can, yes. Okay, we've seen enough, thank you. Men trots att många kroppar fysiskt flyttas runt så har man ingen tanke på att de händer ta någon. För med full kraft hörs nu argumentet: kan man inte ta upp alla, ska man inte ta upp någon. Hundratals döda filmas, men alla lämnas kvar. Sorgen när en älskad människa dör är alltid stor. Sorgen blir större om den döde bara har försvunnit och aldrig återfunnits. Även om man någonstans förstår vad som måste ha hänt, så bär själva ovissheten sin egen smärta. Kanske är det allra värsta att på det här sättet förlora ett barn. För det är mot naturen att våra barn dör innan vi själva. Livet måste gå vidare, men sorgen går aldrig ur. Och symbolhandlingarna blir därför också extra viktiga. I Vilhelmina försvann en hel skolgrupp med Estonia och sorgen drabbade 8 familjer. Karin och Randolf Hedman miste sin 17-åriga dotter Åsa. Och Randolf kom att bli talesman för de anhöriga i Vilhelmina. För honom och de andra var det självklart att de döda skulle tas om hand. God morgon säger vi till Randolf Hedman. Du representerar de anhöriga i Vilhelmina. Och du har kommit hit, Randolf, för att tala för en bärgning. För det är vad ni alla vill. Ja, vi kräver egentligen en bärgning. Mm. Det är inte bara vad vi vill. Vi kräver att de bärgar färjan. Mm. Varför vill ni ha färjan bärgad? Ja, vi vill ju ha tillbaka till våra anhöriga. Vi vill ju lägga dem i en kista och i en grav. Mm. Så att vi har en plats att gå till och sörja. Mm. När ni har diskuterat det här för dig? Ja, vad jag skulle säga till den person som jag var då när jag satt i tv-studion då. Gud vad du var blåögd, skulle jag vilja säga åt. Jag fattade inte då att man kunde vara så blåögd. Men idag vet jag bättre. Efter alla dessa historier och härror, lögner, det är omöjligt att lita på dem. I många år har vårt land dominerats av tanken att mänskligt elände har sociala orsaker som kan åtgärdas med politiska beslut. Så trodde vi att vi hade byggt bort allt elände och undanröjt alla stora olyckor. Efter Estonias förlisning följer därför politisk handlingsförlamning. Det som har skett är inte bara osannolikt. Det kan inte förenas med politikernas bild av vårt land. Man famlar efter invanda recept. Och nu tar också den politiska nostalgin över. Längtan till den värld som fanns före olyckan. Allt fler upprepar orden: vi måste lägga Estonia bakom oss. Och i Sveriges politiska ledning är lättnaden stor den 15 december 1994. Den svenska regeringens beslut är att passagerarfärjan MS Estonia med de omkomna
skall förbli i havet. Platsen där MS Estonia förliste skall betraktas som en gravplats. För att säkerställa att gravfriden respekteras skall fartyget täckas över och särskilda åtgärder vidtas för att ge gravplatsen ett rättsligt skydd. Jag har förstått på sistone att det blir ingen bärning varken av kroppar eller av fartyget. Idag går dina tankar återigen till din flicka som finns där nere på havets botten. Nu skulle ärendet läggas till handlingarna och livet bli som vanligt igen. Men ingenting blev som vanligt. För nu vaknar en folklig vrede över hela landet mot beslutet att täcka över de döda med betong. Och enigheten bland de anhöriga är total. Och jag får si det rätt ut, är faktiskt chockerat. Och att höra vilken arrogant måte svenska myndigheter reagerar på överför oss pårörande. Det här ville aldrig ha skett i Norge. Det som är avgörande tycker jag är att redan från början försöka visa respekt också för regeringens beslut. Du pratade om respekt. Jag tycker att det är respektlöst att gjuta in folk i betong. Ja, det tycker jag. För att om jag har en... Efter omfattande protester tvingas också regeringen stoppa övertäckningen. Och Röda Korsets chef, Peter Örn, utses att leda den analysgrupp som ska granska hur myndigheterna hanterade Estonia-olyckan. Det som blev fel ska rättas till. I november 1998, drygt 4 år efter Estonias förlisning, samlas tusentals anhöriga i en unik videokonferens över hela Sverige. Då vill jag hälsa er alla välkomna till denna stund när analysgruppen för granskning av Estonia-katastrofen och dess följder ska berätta om sin första delrapport. Jag vill inledningsvis säga att det finns ett allvar i den här stunden när vi möter er som är anhöriga och överlevande. Ansträngningar bör göras för att omhänderta och identifiera omkomna som finns inuti eller utanför Estonia. Målet bör vara att de döda under värdiga former ska kunna omhändertas och begravas på det sätt som anhöriga finner lämpligt. Hon har inte kommit hem än. Man lämnar inte sin anhörig så där. Man måste gå hem. Så känner jag. Jag måste göra det för henne. Men man har ju blivit besviken så många gånger. Så att... Men jag hoppas att jag blir det den här gången. Men Karin och Randolf Hedman ska än en gång bli besvikna. I början av februari 1999 ordnas en ny videokonferens för de anhöriga. Det är framförallt Estland som jag har lagt möda vid att lyssna på, diskutera. Alla ni vet ju hur oerhört hårt drabbat detta lilla land var vid katastrofen. Så mot den här bakgrunden så har regeringen idag beslutat att stå fast i det beslutet som redan finns om att inte vidta åtgärder för att kunna omhänderta omkomna idag. När
KDS, Alf Svensson, hade sån här partiutfrågning då inför valet. Så hade han sån här telefonväkteri. Då ringde jag upp Alf Svensson och frågade honom rent ut om man skulle rätta sig efter Peterns rekommendationer, vad de kommer fram till. Då sa han där att det hoppas jag verkligen att vi gör, sa han. Men jag kom lite sent till den här konferensen. Jag hörde att alla partier är eniga detta. Det är ju som att springa in i en bergväg egentligen och resonera med där uppe. Och mitt förtroende för regeringen och alla partier, det är ju totalt i botten, va. Så jag tänker aldrig mer rösta på ett parti. Och jag tänker kämpa för att få upp min son. I Sjöhistoriska museets lager i Rosersberg står tiden stilla. Här finns skeppskanoner från 1600-talet och tåg och taljor från segelfartygens storhetstid. Här finns också resterna av en livbåt. Sönderslagen en mörk natt i september 1994. Estonia-katastrofen är idag svensk historia. Inte många spår finns kvar, men bitterheten hos tusentals människor är djup. Den svenska regeringen bad om ursäkt och erkände att man borde ha bärgat de omkomna. Det borde ha varit naturligt att omedelbart efter det att Estonia förliste så skulle man ha inlett ett omhändertagande av de omkomna. Och till alla så vill regeringen framföra ett djupt och också mycket uppriktigt beklagande. Regeringen beklagade, men ingenting ställdes till rätta och det grundläggande förtroendet var borta. Även utredningen av haveriets orsaker kantades av skandaler. Att man lät den estniske kommunikationsministern bli ordförande i haverikommissionen förstärkte misstanken att Estland hade något att dölja. I svenska massmedia blir snabbt ett mönster klart. Eftersom olyckan var så onaturlig för Sverige måste det vara Estlands fel. I tidning efter tidning söker man efter svaret till den stora frågan varför. Massmedieforskning vid Linköpings universitet har visat att man redan dagen efter katastrofen pekar på Estland. Vi skulle inte tillåta fartyg under estnisk flagg trafikera Sverige med mindre än att de har biträtt samtliga relevanta konventioner och har en eget kontrollsystem för att se till att det efterlevs. Sen dess har teorierna växlat fram och tillbaka, från den ena till den andra mer eller mindre fantasifulla spekulationen. Men bakom alla konspirationsteorier om olyckans orsaker finns ett grundläggande juridiskt faktum. Hade Estonia haft riktiga certifikat hade hon aldrig gått mellan Stockholm och Tallinn. Förklaringen har ingenting med Estland att göra utan ligger i Sverige och Finland. För på 70-talet växte passagerartrafiken i Östersjön mycket snabbt och sjöfartsmyndigheterna i de båda länderna utvecklade en unik praxis. Eftersom de flesta färjorna gick korta rutter mellan Sverige och Finland tillät myndigheterna undantag från säkerhetsreglerna. Villkoret var att fartygen skulle hålla sig inom 20 sjömil från land. Men denna skandinaviska praxis skrevs aldrig in i några papper. Det var någon gång på 70-talet som det utvecklades en praxis av något slag. Men hur det har uppkommit och så vidare, ja, då får du gå tillbaka till mina företrädare, för det var ju före min tid, så då har jag ingen aning. En av dessa färjor hette Vasa King och gick mellan Umeå och Vasa. Hösten 1992 behövde Estline ett större fartyg för linjen till Tallinn. Vasa King inspekterades och visade sig passa perfekt. Vi gick igenom hela certifikatbilden. Det fanns alltså inga som helst restriktioner i certifikaten för att köra Tallinn-Stockholm. När Estline köpte fartyget blev det samtidigt estniskt. När fartyg byter flagg ska också den nya staten göra en inspektion.
Men eftersom Estlands sjöfartsinspektion var under uppbyggnad gav man franska Bureau Veritas detta uppdrag. I praktiken två svenska inspektörer vid Bureau Veritas Stockholmskontor i Nacka. Idag har man fått munkavle från huvudkontoret i Paris. Anders Wistam, Bureau Veritas. Jag har ett par frågor om certifieringen av Estonia. Kan du svara? Ja, inte gärna. Du får ringa till Paris. Ja, men Paris, det var väl du som gjorde den? Ja, men jag får inte svara på någonting sånt. Jag har ju bara fått de orderna. Det är ju inte så mycket jag kan göra, jag får ju bara fan för det. Bureau Veritas inspektörer upptäcker inte fartygets undantag. De upptäcker inte myndigheternas illegala praxis. Men det är ingen tvekan om att det är den finska sjöfartsinspektionen och därmed den finska staten som bär det juridiska ansvaret för att fartyget redan från början saknade undantagscertifikat. Den här skandinaviska praxisen... Alltså, den fanns... Ja, inte på papper, men alltså det har godkänts en hel del båten, alltså att rampen godkändes fast det var på fel plats. Men vem skulle du säga bär det juridiska ansvaret för att det inte fanns något undantagscertifikat? Rent juridiskt, det är det jag menar. Rent juridiskt så ansvarar arbetsgivaren för alla fel som anställda gör. Men staten bär juridiska ansvaret för sina certifikat, kan man väl säga, i korthet. Om du ska ta det strikt juridiskt så är naturligtvis sjöfartsinspektionen ansvarig för de certifikat de utfärdar. Punkt slut. I ett bergrum under Skansen finns hundratals fartygsmodeller magasinerade. En av modellerna är en exakt kopia av Estlands stolthet, den vita båten till Stockholm. Modellen beställdes av Sjöfartsmuseet i Tallinn, men den ställdes aldrig ut. En sista fråga är naturlig. Hade det spelat någon roll om Estonia hade haft riktiga certifikat? Ett certifikat är ju trots allt bara ett papper. Men det som fattades på Estonia var ingen ovidkommande formell detalj. Det som fattades var en extra vattentät vägg strax innanför bogvisiret. En garanti för att bildäcket inte skulle vattenfyllas även om visiret skadades. Ja, den vattentäta porten hade ju då stått som en heltäckande vägg innanför och hade just luppdrift att kunna stå emot tryck utifrån, inklusive vattentryck. Hade Estonia haft denna vattentäta vägg när bogvisiret gick upp och sen föll av, så hade bildäcket inte vattenfyllts på ett fåtal minuter och fartyget hade inte sjunkit på mindre än en timme. Då hade MS Estonia haft en chans att uppsöka nödhamn. Sverige är ett litet land och det finns de som säger att vi måste lägga Estonia bakom oss. En gång för alla sluta tänka på att det har hänt. Kanske kunde vi så med en besvärjelse återskapa det samhälle som fanns förut. Det samhälle där detta inte kunde hända. Man upplevde nästan som man vore ensam när man gick på fartygssidan. Man hörde skrik och man hörde någon kanske som sa något, men man såg inget konstigt nog. Ja, man tyckte att det var ju otroligt att en färja i modern tid ska bara kantra och sjunka. Samtidigt som vi visste att det hade hänt. Vi var ju faktiskt med där ute. Vi har det här med inom oss och kommer att ha så länge vi lever.
Tusentals människor i vårt land har behandlats illa, bara för sin naturliga önskan att begrava sina döda. För detta har svenska politiker och myndigheter bett om ursäkt. Men det var också en myndighetspraxis som gjorde att sjöfartsverken i Sverige och Finland i många år systematiskt bröt mot grundläggande sjösäkerhetsregler. Därmed spelar myndigheternas agerande också en roll i själva orsaken till olyckan. Det kallades den skandinaviska praxisen. Men att det var en illegal praxis i strid med gällande sjösäkerhetsregler blev tydligt en stormig natt i september 1994. Det kan vi inte lägga bakom oss. It's not going to collapse, is it? Be very careful. This is like a lobby area with walls all the way around, but stairs going upwards and downwards, yeah? And then on the port side, going forward, you've got a bar area. Okay, this is a bar, a Baltic bar. The Baltic bar.